Rosendahl som var uppe där på hörnan. Och nu får vi se här då. Fabio kan göra 2-0 och då spiken i kistan. Det här målet från mittcirkeln. När Brage flyttat upp för hörnan. Kommer Orlov igen. Klackar den till Smiley och Gamma får kanske friläget här. Vad händer? Straff. Det är straff. Det var från Orlov till Smiley och så är Gamma först där. Och här tar och Gravius. Einarsson ska gå på avslut i Orlov. Vänta länge, men där kommer ju också 1-0 och det är inte mål för Fabio Gamma i offside. Såg att Degerfors backlinje backade. Därefter är alltså Fabio Gamma offside. Vincent Paul istället. Utanför sig har han Cederqvist. Där har han också Abdo. Men kom ur vinkeln, men vad gör det när ändå Fabio Gamma är sist på bollen och den gången är han definitivt inte offside. Ekroth vet inte riktigt vad han ska ta vägen och den yttersidan av Wiedesheim Paul är ju läckert slagen. ...av hemmapubliken också. Fabio Gamma kan vända upp och attackera på nytt. Fabio Gamma med skottet som styrs i mål och vi har 1-0 för J Södra. Fabio Gamma öppnar målskyttet på Stadsparksvallen. Känns ganska logiskt med tanke på matchbilden. Fabio Gamma som varit lysande i den här matchen. Och vi ser där hur han ju faktiskt träffar Alexander Jall. Max Cesson alltså. Och du är allsvenskan förra säsongen efter ett år där. Men bra möjlighet. Oh, då är det mål! Jajamensan! Det är 0-1 efter 25 minuters spel. Och det är en fantastiskt fin nick utav Dos Santos. Okay, there was one little bit of time.